jag ser en tentakel där borta. Va? Var? Till höger om fortet. Vilket fort? Det som är klockan 3 för oss nu. Åh, jävlar, ska du gå dit? Vi måste nästan göra det. Ja, måste jag. Kraken! Krakelspektakel! Ska jag kutta den med kniven? Ja. Hej, Mr. Tentacle Monster. Vi är inte arg nu, men jag tänkte bara skjuta lite på dig. Fy! Ja, träff! Kraken är förbannad nu. Han kommer komma upp säkert. Hur ska jag lägga mig? Jag förlorar vinden. Styrbord! Styrbord! Styrbord, ja. Vinden bara drog. Haha! Jag måste ha kanonkulor. Nej, jag är inte så jävla kaxig. Jag kan inte ta någon stryk. Att han inte har lackat på sen. Ja. Vi tar oss lite närmare, så vad som händer. Ja. Kom med kniven. Utmana kraken. Kan du hoppa i land på kraken? Prova. Okej. Okay. Ja! Aj, jag rammar kraken. Jag hugger kraken med kniven. Jag är på kraken! Är du? Nej, lite halvt. Hur ser den ut underifrån då? Runt i kjolen. Det går liksom ner i djupet. Okay. Kraken har ingen kropp. Fy, kraken! Kraken är bara en tentakel. Det är någon sån upplåsbar kraken. Jag trodde kraken var... Jag vet inte hur respektingivande. Kraken kanske bara vill ha en kram. Här kommer också. Men han går ju ner ända ner i djupet ju. Ja? Hur långt ner har du varit? Ja, en bit ner. Han tar ju slut här. Ja. Nej. Men vad är det här för fail? Ah, hej! Shark! Helvete! Aj! Vårt skepp är i kraken. Jaha, det här var lite antiklimax. Eller hur? Näst mikonstumma... AJ! Precis, jag går på stegen så ryckte hajen. Jag såg det.